Vi kan inte iväg. Hörru, vi har fan pinkat kors idag. Ja. Mm. Man filmar. Man ser inte ett skit på den här filmen. Crazy. It's all right. Oh, du kan texten. Man ser inte ett skit. Jorda! Det är för mörkt det här fan. Det är inte mörkt, inte det är Christer som har stått på vårljusen bara för att bussen ska göra så här.